konstnärerna. Och vi som nu arrangerar idag är Konstnärernas Riksorganisation, Sveriges konstföreningar och projektet Konstnärerna deltar tillsammans med Svenska IAA-kommittén. Och jag heter Katarina Jönsson Norling och är konstnär och ordförande för Konstnärernas Riksorganisation. Så varmt välkomna från mig. Jag heter Sanna Svedeseth Karbo, jag är konsthantverkare, vice ordförande. Och nu har vi ju 2 timmar konstpolitiska samtal framför oss. Och sen kommer vi avsluta allting med tårtkalas. Tårtorna som vi ska få äta idag, de är formgivna av konstnärerna Irina Hauska och Anna Bolcic. De kommer ni få höra mer om sen. Men vi kommer inleda med 5 olika samtal. Det börjar med att jag och Katarina pratar med Per Olsson Frid och sen Olof Larsson. Efter det så lämnar vi över ordet till konstnären Peter Johansson som samtalar med Anna Söderbäck som är direktör för konstnärsnämnden. Och sen fortsätter jag och Katarina att prata med Christer Nylander och Vasilij Gritsoplak. Och sen är det dags för tårta. Så det är ett ganska späckat schema. Vi får se om det finns plats för frågor i slutet. Men vi kommer köra på och försöka hålla tiden som vi tänkt. Så, ja, då kör vi igång. Då kör vi. Välkommen upp, Per Olsson Frid. Miljöpartiet, du är statssekreterare åt Alice Bah Kuhnke. Så varsågod och slår du ner. Sätter dig ner. Ja, varmt välkommen. Inte alltid man blir applåder när man går upp sig, men det är väldigt roligt. Vi träffades faktiskt precis efter förra valet och diskuterade just bild och formkonst. Och nu har en mandatperiod snart gått. Så jag undrar lite, är du nöjd över det ni har lyckats åstadkomma på bild- och formområdet? Ja. Ja. Jag är väldigt nöjd. För att dels generellt så har vi ju nu en historisk utveckling av den kultur, liksom politiska delen av statsbudgeten med nästan 1,5 miljard över de här åren. Och det är klart att det är ju satsningar på hela kulturområdet. Det handlar ju om att vi har stärkt infrastruktur i form av biblioteken och våra museer och kulturskolan och så, som viktiga områden. Fått ut pengar i kultursamverkansmodellen så att kulturen kan vara stark i hela landet. Men tittar vi på den konstpolitiska eller konstnärspolitiska delen så har vi också egentligen sen väldigt tidigt i mandatperioden lagt fram en handlingsplan. Vad ser vi att vi kan göra den här mandatperioden på bild- och formområdet? Vi har förstärkt i andan av den handlingsplanen fått en konstnärspolitisk utredning som är första gången på 20 år som vi nu får den här helhetsgreppet. På konstnärsfrågorna. Och vilka konkreta åtgärder inom bild och form skulle du vilja, om du kan räkna upp här, ja. Några åtgärder, för vi vet att ni har vidtagit några åtgärder. Så. Jag tror att ni har koll på också de enskilda delarna, men jag skulle säga att från det att vi också till exempel tydliggjorde i kultursamverkansmodellen att bild och form är viktigt att jobba med i hela landet. Att vi har fått till utredningen som pekar på regeringen men också peka på andra aktörer. Vi har förstärkt uppföljningsansvaret för MU-avtalet. Vi har i budgeten för 2018 fått till en förstärkning på 110 miljoner till den fria konsten och konstnärskapet i Sverige. Och det är ju otroligt bra. Och dessutom tror jag att vi nu med utredningen som snart då är på remiss kommer få en väldigt fin plattform för vilken regering som helst. Jag hoppas att vi ingår i den, jag hoppas att vi får ansvaret. Men att fortsätta jobba och lyfta kostnadspolitiska frågor. Och vi hoppas att de här satsningarna ska få finnas kvar även nästa inte år. Minst. Ja, precis. Ja, men av det här då, för ni har ju gjort en hel del, det är också lite andra saker ni har gjort. Så, men vad är du mest stolt över? Vilken enskild fråga, om man tänker bild och form framförallt idag, vilken enskild fråga tycker du är allra viktigast? Och vad har varit svårast att få igenom? Vanskligt. Svårast att få igenom är det som vi ännu inte har gjort. Ja, och det är? Ja. Nej, men det finns ju. Vi har ju pratat om frågor. Och det finns ju frågor i den konstnärspolitiska debatten om av hög betydelse. Några av dem är listade på
på det här pappret bakom oss. Som där politiken inte är framme än, där vi fortfarande inte riktigt vet exakt hur det där ska kunna gå till, och vi har inte riktigt alla, är inte övertygade om att det är det som behövs just nu. Det är klart att det finns mycket man kan göra, och man kan inte göra allt på en gång. Och det vi har genomfört som kanske har varit tuffast, alltså budgetförhandlingar är alltid tuffa. Så är det. Och 110 miljoner i kulturbudgeten riktat enskilt till konstnärs villkor och är ju en jättestor seger, såklart. Sen så tror jag att det vi har gjort i form av i propositionen kring gestaltad livsmiljö om konst, där vi också lyft in konsten som en del av samhällsbygget, som en viktig bricka i hur vi bygger offentliga rum för där vi inte bara bor utan där vi också kan leva. Det är en jätteviktig politisk markering. Jag skulle också vilja säga bortom budgetsatsningar, bortom stipendier, bortom residens och ateljéer, så det arbetet som regeringen gör brett kring att arbeta mot hat och hot i samhället är extremt viktigt för konstnärspolitiken. Att man ska vara konstnär och man ska inte känna sig hotad. Man ska vara konstnär och känna att det bygger på yttrandefrihet. Det ska inte hämmas av att den lokala MC-klubben eller andra ligger på och vill ta ner. Eller klåfringar politiker som vill att man inte ställer ut det där i sin lokala konsthall. Eller det rabaldet vi har nu när vi har en blå jättepenis målad på en byggnad på Kungsholmen. Eller sexuella trakasserier. Eller sexuella trakasserier, precis. Alltså, konsten är fri. Den är en dynamisk kraft. Den ska utmana oss. Och det måste politiken låta den göra. Det måste andra aktörer låta den göra. När vi har markerat mot det och har handlingsplan mot det som vi är redo att fortsätta med, så gör vi en stor insats för konstnärspolitiken bortom det som vi normalt rymmer i konst- och kulturfrågor. Tack, det hörs att du är engagerad. Det är jättebra, det är vi glada för. Och vår grundlag står fast att den enskildes kulturella välfärd ska vara ett av tre grundläggande mål. Jag antar att det här är ett viktiga ord för er som ni lutar emot. Men vad betyder egentligen begreppet? Varför tror du att det är inskrivet? Jag tror att det i grundlagarna syftar till, eller som jag läser det, så syftar det till liksom egentligen ett bredare resonemang än vad vi får plats med i kultur- och konstpolitiken. Kulturell välfärd, för mig, handlar det om att det som gör oss till människor. Alltså att välfärdspolitiken handlar ju om att vi alla ska kunna leva i samhället på jämlika villkor. Att vi ska ha tillgång till grundläggande mänskliga rättigheter. Att vi ska ha tillgång till de lösningar på de behov som vi har som människor. Kulturen och konsten. Ja, det tror jag. Men kulturen och konsten, om vi ändå liksom begränsar oss kring den, avgränsar oss till det, är såklart en viktig del i det som gör oss till människor, som får oss att tänka, kunna utbyta idéer, utmana oss själva, må väl. Så det är ganska brett för mig i betydelsen. Tack. Jag kan tycka när man läser den skrivelsen, alltså den kulturella välfärden ska vara ett av tre grundläggande mål för den offentliga verksamheten. Och sen tittar man på statsbudgeten och ser hur mycket av det är som går till kultur, konst och kultur. Och då är det totalt inte ens 1%, det är 0,84 i dagsläget. Så det känns inte riktigt som att det går ihop då. Tycker du att det är en rimlig nivå som det ligger på nu? Ja, alltså jag sa ju innan här att budgetförhandlingar är alltid tuffa. Ja, det är klart att jag tror att alla som är engagerade i politiskt i konst- och kulturfrågor skulle gärna se att det fanns ytterligare medel, för det finns många hål att fylla. Sen räknar jag sällan procent, för att det är... Jag är mer personligen mer inriktad på vad kan jag göra för pengarna som jag får och vilka resultat når jag. Vi har inte en diskussion om att vi ska ha en viss procentsats av statsbudgeten till kulturen. Det hade man kunnat göra, det har man i de andra områden. Men det är inte så vi har haft den diskussionen hittills i alla fall. Så att om det är 83, så det där beror väldigt mycket på. Nu har vi ökat kulturbudgeten historiskt mycket. Men samtidigt så har vi också haft en väldigt expansiv politik. Och vi har väldigt hög konjunktur. Alltså summan av alla investeringar i samhället ökar ännu mer. Ska vi då vara missnöjda? Vi som vill jobba med kultur och konstfrågor. Det ska vi ju inte. Vi ska vara stolta. För att vi har ändå lyckats
många har lyckats i sitt arbete med att lyfta kulturfrågorna, lyfta konstfrågorna, göra det till ett relevant politikområde i samhällsbygget, och vi har fått in historiska investeringar. Det tycker jag vi ska ha fokus på och ska vara väldigt glada för. Mm. Man förstår att det inte alltid är jättepoppis att konkretisera det till den siffran, men det blir väldigt visuellt och tydligt. Och vi behöver ju se siffror ibland, liksom, som det här att medianinkomsten för bildkonstnärer och konsthantverkare är 13 000 i månaden. Det är däremot en siffra som vi borde vara betydligt mer bekymrade över. Ja, har du hört, känner du igen den siffran? Ja, absolut. Ja. Det kommer ju från, bland annat från konstnärsnämndens rapport, undersökning 2016. Och vi tittar ju hela tiden på, ja, men hur kan vi få upp inkomsterna då för konstnärer utifrån den konstnärliga verksamheten som man har. Och en del av det är ju att få betalt när man ställer ut, speciellt när det är arrangörer som får offentliga medel. Hur ser du på den frågan? Nej, men jag tycker det är ganska rimligt. Om man tänker sig en scenkonstnär, den får betalt under alla repetitioner fram till premiär, och sen får den betalt liksom efter det också. En konstnär får inte betalt i alla de liksom skisser och försök och liksom allting som leder och hela processen fram tills att verket är klart och sen ställer ut det då. Så det är klart att det finns en orimlighet i detta. Och här finns ju mycket mer kvar att göra innan vi kan verkligen säga att det offentliga är en förebild för riktigt. Mm. Men även här har vi tagit några steg. Alltså, som jag nämnde innan, vi har i MU-avtalets efter, vi har liksom stärkt uppföljningen av det något. De ersättningar som höjdes nu med budgeten 2018, det är Kulturrådets bedömning, vi delar den, att det kommer också leda till en starkare efterlevnad av MU-avtalet inklusive medverkansersättningen. Men det är viktiga frågor, absolut. Vi har några exempel där på siffrorna från, det här är då från Kulturrådet, ersättningarna inom kultursamverkansmodellen 2017 då. Så genomsnittligt 5142 i utställningsersättning och omkostnader och arbetstid medverkan delar då 2528. Tycker du att det känns som, det där kan ju vara, man kan jobba flera månader då. Och det är det som man landar på. Ja, precis. Och om nu tror jag att, alltså, om det är den enda ersättningen man har för sitt arbete, så är det ju helt orimligt, såklart. Sen är det ju ofta så att de här ersättningarna samverkar. Men jag tror att, alltså, om detta är det enda då. Hur tänker du då, samverkar? Ja, men, alltså, jag tror att ersättningen, varje enskild ersättning är nog inte tänkt att liksom täcka alla omkostnader och ersättningar till en enskild konstnär. Jag skulle nog säga att det finns ingenting som täcker upp. Nej. Visserligen kan man få, som en del säger, att stipendierna från konstnärsnämnden täcker upp. Men de är ju inte tänkta att täcka ett uppdrag på det sättet, utan de är ju tänkta för att man ska kunna utveckla ett arbete, även om det sen kanske utmynnar en utställning. Men så är det ju. Men det är det jag menar. Men jag menar att det är klart att det finns ju flera ersättningar som förhoppningsvis samverkar, ja, för att möjliggöra att man har... Det är det som är problemet. Det som sägs då ibland är ju stipendierna, och de är ju inte tänkta att använda riktigt på det sättet. Men för övrigt så är det ju att konstnärerna måste finansiera det på annat sätt. Det är ju därför vi hamnar på de här 13 000 kronorna. Så man kan ju titta på siffran och tänka att det är nog så som du säger, att det finns annat, för så här kan det inte se ut. Men det ser faktiskt, det ser ut så. Konstnärerna måste lösa det på annat sätt. Ja, och då tror jag vi har ett videoklipp. Är det så? Vad har vi på att säga? Det här är då nämligen från Word of Day 2016, när Alice Bah Kuhnke var på Word of Day. Det där var inget bra oj. Och nu har jag pratat på lite tills det kommer igång här, för hon har ju varit väldigt engagerad ända från starten. Och första gången vi pratade med henne så var hon väldigt upprörd över att det ser ut som det gör. Nu kommer det igång. Stannar det? Ja, det ljudet funkar inte.
Nej. Okej, okay. Då får ni titta på bilden och så får vi återge ändå. Är du beredd att sätta av statliga medel som för att MU-avtalet ska följas? Ja. Ja, men självklart. Det kan jag svara på. Ja. Ni är ju jobbiga. Mm. Ja. Och det är väldigt, väldigt bra. Så. Nu får vi fortsätta, Karina. Ja, okej. Och hon har varit väldigt engagerad och första gången hon hörde om den här situationen kunde hon knappt tro sina... Anser du att konstnärer ska få betalt för den arbetstid han lägger ner på offentligt finansierade utställningar? Nu har vi ju... Vi satsade ju 12 miljoner på bild- och formområdet till Kulturrådet i den här budgeten. Så de har ju fått ökade medel. Så, och vi har haft en liten dialog och hört att... För vi vet ju inte hur mycket av det här då är öronmärkt för MU-avtalet, men vi har haft en liten dialog och vi förstår att det är verkligen tänkt att en stor del av det här ska gå till MU-avtalet. Och Kulturrådet hade äskat 8 miljoner just för MU-avtalet tror jag och 4 miljoner för övrigt. Och då är ju det faktiskt en satsning, så det måste man ju ge en liten eloge till. Det kommer ju inte täcka allt, men sen kan det uppstå ett problem också om de här pengarna finns och arrangörerna vet inte om det. För det som är så svårt är att ändra, det sitter så djupt rotat det här att man faktiskt inte tänker att man ska betala. Det är därför det kan se ut så här. Man tänker att konstnärerna får en fri plats att visa sin konst på och då får de betalt i nästa skede för att de får sälja någonting en annan gång eller de får ett uppdrag eller så. Så det är därför vi slåss så hårt för att man ska få betalt just när man gör de här jobben. Men hur ska man få, det kanske är svårt för dig att svara på, men vi tänker, hur ska man få, vi hade ett möte med finländska kollegor som faktiskt är här idag. De sa att det satsades en del pengar där och då var det inte ens alla arrangörer som sökte dem. Det sitter så djupt rotat hos arrangörerna. Så har ni någon tankar om det? Liksom hur man ska man komma med lite... Kanske gå ut med det lite hårdare. Nu finns det pengar att söka, passa på. Eller har du någon tankar kring hur man ska få arrangörerna att verkligen kämpa sig? Har väl ni gjort det eller? Vi kämpar på med det, men vi behöver en piska från fler håll. Ja, men det är klart. Nej, men vi pratar ju konst- och kulturpolitik varje dag, så ofta vi kan. Och har ju gjort allt vi kan för att sprida information om den satsningen nu, som vi är väldigt glada och stolta över. Sen tror jag också att Kulturrådet är ju en av de myndigheterna i min upplevelse som är bäst på att faktiskt få ut sina satsningar. Och ha väldigt högt söktryck på de pengar. Det är, liksom, det är inte pengar kvar i slutet av året hos Kulturrådet. Så att, jag har högt förtroende för det. Men det är klart, skulle vi sitta och märka att vi gör en satsning nu på detta och de inte ens eftersöks, då behöver vi ju ta i det. Ja, de finns ju, pengarna finns ju till viss del redan i budgeterna, men jag tänker att det kan vara svårt för arrangörerna att ta höjd för nya pengar om man inte vet att de finns. Då söker man som man inte har gjort, så man kanske måste ut med en extra informationskampanj och tala om, okej, nu har vi har tänkt att de här 8 miljonerna ska gå just till MU-avtalet, så det var det som vi, och det är först alldeles nyligen som vi har fått veta att det verkligen är tänkt att det ska fokuseras till det. Vi närmar oss nästa steg. Ja. Så hoppar raskt över till ja och nej frågor, populärt ämne. Så här, var det jag som ska läsa? Du ska läsa. Ja. Jag ska läsa. Då vill vi att du ska svara ja på de här frågorna. Ja. Detta är, så vi gör det enkelt för dig. Detta är en statssekreterares bästa övning. Vi vet att vi tycker om sånt här. Så, den första är enkel. Ska bild- och formkonstnärer få betalt för sina arbetstid när de skapar utställningar åt offentligt finansierade arrangörer? Ja. Ska staten anta ett direktiv som tydliggör när myndigheter och statliga bolag ska tillämpa 1%-regeln för konstnärliga gestaltningar? Kanske. Kanske. Ja, utan att jag tror att det är ganska rimligt. Så här, jag tycker liksom... då, precis, då är det så att ni har bjudit hit statssekreteraren här på Kulturdepartementet. Och då måste jag ju ändå hålla fast vid att 1%-regeln är väldigt komplex. Eftersom i byggbranschen så är det liksom ett myller av olika aktörer och led och uppdragsgivare och ansvar.
Att det är inte bara att bestämma, nu ska 1% av allt gå till det. Men vi har ju gett konstrådet till exempel ett uppdrag. Regeringen har gjort det för att titta på hur kan man komma vidare med 1%-frågan. Det betyder ju att vi har en inriktning, att vi tycker att det där är ett strävansmål. Det är någonting som är viktigt att vi håller i och vi försöker med. Ska vi införa ett sånt där direktiv, då tror jag att vi gör det lätt för oss. Jag tror inte att det riktigt är så enkelt. Därför kommer mitt kanske då. Men att lösa frågan så man kan säga ja kanske. Alltså det är klart att, att vi har lyft... Förlåt. Får du vatten där? Så som regeringen har gjort med att lyfta upp konsten som en del i samhällsbygget, som en del av den, de livsmiljöer som vi alla är en del av och ska leva i. Det betyder ju också att de som bygger och skapar de här miljöerna måste se att konsten har betydelse och att den är med i de här processerna. Konsten som konstverk, som gestaltning, konsten som process, båda är viktiga i samhällsbygget. Vi hör att så, vi tycker att det är viktigt. Ja, men så att 1%-reglerna, liksom, vad betyder det? Alltså det är lätt att kanske prata 1%-regel om det hade betytt att vi ska liksom ha moralmålningar eller en staty på torget. Men konsten är ju liksom mycket mer än så och kan bidra på mycket mer sätt än så i våra miljöer. Så därför så blir det bara mer och mer komplext. Vi tar nästa. Ja, okay. Ska företag kunna skriva av första gångs köp av samtida konst så som man kan göra i Danmark för att stimulera ökad efterfrågan på konst och skapa goda arbetsmiljöer? Ska man kunna det? Jag tycker det är intressant. Intressant. Mm. Jag tycker det är intressant. Jag tycker det är intressant i liksom någon fördjupad samtal om villkor för konsten. Kan vi liksom, för nu har ju vi haft en ingång under lång tid från oss och från liksom kanske det politiska segment som den här regeringen hämtar sitt stöd i, som har byggt på att man liksom ökar stöden för att vi behöver ha mer omsättning och mer pengar in i konsten och kulturen. Jag tycker det är intressant att fundera på hur kan vi riva hinder för att konsten och kulturen tar plats. Och då är ju avdrag ett sånt sätt till exempel. Och så att jag tycker det är intressant. Många sätt att få inkomster på. Ja, men precis. En annan grej som faktiskt föreslås i konstnärsutredningen, det är att det ska införas en ny konstnärsfond med en avgift som tar vid där följerätten slutar att gälla. Mm. Tror du på den fonden? Regeringen har ju inte kommit fram med det förslaget under mandatperioden. Är det då ett nej? Men jag skulle väl tycka att det är det borde man titta mer på. Då skriver ett ja. Ni tolkar mina svar. Ja. Ska minst 1%, den här har redan svarat på, ska minst 1% av statsbudgeten investeras i konst och kultur? Så här va? Jag hade gärna haft en större budget. Men jag har också fått det. Det är jag mest stolt över. Du vill ge mer pengar men inte 1%. Jag tror att fokuset hamnar lite fel då. Om vi fokuserar på procenten. Men jag menar, skulle ni fråga mig så här. Idag har du 8,3 miljarder i kulturbudgeten. Skulle du hellre ha 10 miljarder, vilket hade varit 1%. Vi har ungefär 1000 miljarder i statsbudgeten. Så. Ja, gärna. Vi vill fråga om moms också. Okej, hoppar jag över den. Moms. Ja, ska staten införa en enhet 6% i moms på bild och formkonst? Det är också en stimulans. Vi har ju det på teater och böcker. Varför inte konst? Jag kan inte svara på varför det inte är så. Utan liksom, skattesystemet är ju också ett mylle. Och det hade väl, jag tycker det växer fram någon form av politiska enheter på att skattesystemet, det behöver man titta på. Då ska man ju såklart titta på de här frågorna också. Det är en rimlig tanke. Det kanske det är, för att det finns ett sånt behov. Jag har inte fördjupat mig i det. Konstnärerna har 4% satser att förhålla sig till nu.
som det är. Ja, vi har ett mishmash av momsatser och ja. Det kanske inte gynnar kanske ingen liksom. Så att det... Då har vi klarat ja och nej frågorna. Ja. Det beror på om man utvärderar det, om man har klarat sig eller inte, tycker jag. Men jag har försökt svara bäst jag kan. Jag tror att, en fråga som jag skulle vilja kasta in här, jag tror att vi har med någon minus kvar. En minus kvar. För konstnärerna, hon tyckte även att konstnärernas, eller kulturministern tyckte även att konstnärernas förhandlingsposition skulle stärkas. Tycker du att det har skett, eller hur ska det kunna ske? Har det skett? Ja, nej, men formellt sett har det ju inte skett. Alltså jag vet att den här frågan rör ju en förhandlingslösning likt vi har kring biblioteksersättningen för författarna. Och givet att det finns för författarna, så tycker jag det är ett fullkomligt rimligt krav för KRO till exempel att driva och slåss för. Vi har ju inte infört någon sån ordning, så att på det viset så är svaret nej. Har ni fått gehör för frågan ni driver? Ja. Ja, vi har fått gehör. Inte alla åtgärder än, men vi har fått gehör, det tycker vi verkligen. Få aktörer, tror jag, som ändå uppvaktar departementen med den energi ni gör, får ändå genomslag för allt. Alltså, utan här, det här är ju framförallt inte på ego. Men jag menar, nu har vi gjort mycket. Och liksom låt oss ändå säga att vi har också ett ännu bättre läge nu än för 4 år sedan att göra mer. Givet den utredning vi har fått och givet de liksom, remissvar som vi kommer få. Så läget är öppet för den kulturminister som sitter efter valet, förhoppningsvis heter hon Alice Bah Kuhnke, och att få lov att fortsätta driva konst- och kulturpolitik med den energin och den framgång som hon gör. Det var lite slutpläderingen, vad säger du? Ja, det var en minut här för en stund sedan, så jag passade på. Ja, men tack så jättemycket. Och de, måste ändå säga det, de satsningar ni har gjort betyder förstås mycket för både för hur invånarna i vårt land kan ta del av konst och för konstnärerna. Så, men det finns väldigt mycket mer att göra förstås. Så, men tack så hemskt mycket. Tack ska ni ha.